Sapone, Fedorov, film Maria Gretzer äger. Och det är så att Maria och president var femma förra året. Och om hon i år kommer bland de fem bästa, då får Maria en extra premie på 50 000 svenska kronor från Folksam. Att försäkra i Folksam. 50 000 kronor om hon är bland de fem bästa. Någonting till omhoppning. Fortfarande möjligheter att få